Hej allihop, hälsningar till er från Karlstad. Och för det första så hoppas jag att ni har haft en bra sommar där ni har kunnat både få vila och göra allt det som ni har längtat efter under ledigheten. Nu är ni ju alla medvetna om att Sverige går till val den 9 september. Och det betyder att det är väldigt mycket mer jobb och resor och möten och så för min del än normalt. Och det är därför som jag tyvärr inte kan vara med när ni träffas nu den här gången. Men när vi såg sist den 22 mars, då lovade ju jag att berätta vad vi skulle göra med era rekommendationer och det fantastiska jobb som ni har lagt ner på dem. Och efter det här mötet så lämnade jag över rekommendationerna till statsministern, till Stefan Löfven, och jag berättade också för honom om ert fina arbete. Och då tog han det med sig när FNs säkerhetsråd möttes i New York. Och som ni vet så anordnas varje år i säkerhetsrådet en debatt om barn och väpnad konflikt. Och eftersom Sverige var ordförande under juli månad så var det vi som ordnade den här årliga debatten om barn och väpnad konflikt. Och under den så var statsministern var där och han nämnde ert fina arbete och era rekommendationer för alla världens länder. Och inte nog med det, världens länder antog också en ny resolution om barn och väpnad konflikt, och det är ju, kan man säga, som en ny lag som vi alla måste följa. Och i den resolutionen så kan man också ana era rekommendationer. Nu hoppas vi alla att de som jobbar med den här frågan, att världens länder, speciellt de i krig, följer den här nya resolutionen, ser till att barns rättigheter respekteras och att deras röster hörs. Så jag vill avsluta den här hälsningen till er med att än en gång tacka er för fantastiska insatser, för allt det jobb som ni har lagt ner. Och vi har det gemensamt att vi vill att barn inte ska värvas som barnsoldater, att de barn som finns i krigs- och konfliktsituationer ska få det mycket bättre. Och tack för att ni har bidragit till det, och vi fortsätter jobbet och lycka till med ert möte.